Och vi ska till Frankrike där vi vid förortskravallerna i Paris 2005 kunde se vidden av Frankrikes problem med att integrera sina svarta och arabiska minoriteter. Och så här sa Mikaela Sarkozy för en tid sedan, den man som alltså leder i mätningarna inför den avgörande presidentvalsomgången nästa söndag. Il faut maîtriser l'immigration. Moi je trouve que la France est raciste et qu'il y a trop de chômage et que c'est pas normal. Discrimination? Yes, of course. It's impossible to deny. On pense que les étrangers ils viennent ici, ils pensent que ça va être facile, ça va être l'argent facile, mais pas du tout. Quand on vit en France, c'est très très dur pour travailler, pour s'intégrer, parce que pour différentes personnes, par exemple les Africains, ils vont plus vivre comme ils vivaient avant. Tout va changer. Quand ils vont être ici, ils vont travailler extrêmement dur pour un petit salaire. The French integration policies are strongly based on something which looks like a philosophy. You can't negotiate the Republican Pact or laïcité, French secularism, etc. because that's all part of a very strong ideology. But this ideology was defined, invented at the end of the 19th century. The problem is that the French society today is very different from what it was at the end of the 19th century. Medborgarskap i republiken och dess utbildningsväsende ska innebära att invandrare per automatik integreras. Därmed behövs ingen särskild integrationspolitik eller särbehandling eftersom medborgarskapet innebär att du blir fullvärdig medlem i det jämlika franska samhället. Men verkligheten ser annorlunda ut. Integrationen stoppas av det svaga utbildningssystemet, den höga arbetslösheten som är uppemot 40% bland unga i problemförorter och diskrimineringen på arbetsmarknaden. If you say that equality is a value of our country, do it. Sihem Habshi med rötter i Algeriet arbetar mot hedersvåld och diskriminering på organisationen Varken hora eller kuvad i Paris. Hon betonar hur viktiga de republikanska principerna och sekularismen är om de bara fungerade. When you look at the ghetto, you just see that there is no equality, there is no freedom, there is no democracy in this area. In France, we just wake up in 2004-5. The riots in 2005 showed that there is a part of society that wants to be members of a part of the society. Kravallerna i Paris problemförorter i november 2005 startade efter att 2 pojkar med invandrarbakgrund omkom inne på en transformatorstation i förorten Clichy-sous-Bois när de gömde sig undan en poliskontroll. Protesterna blev mycket omfattande. Innan kravallerna startade hade Mikaela Sarkozy, dåvarande inrikesminister och idag en av presidentvalets huvudkandidater, pratat om att spola bort förorternas kriminella med högtryckstvätt. The lessons that should have been learned in 2005 after the riots have not been learned. That will strengthen refusal of integration. And that was all the ambiguity of the 2005 riots. These riots have been treated by the media and the politicians as the illustration that those people in the banlieue were refusing integration. Sociologists have shown that it was totally the opposite. They were claiming their equal access to the mainstream French society. I teorin ska den franska principen om likabehandling motverka underordning och rasism. Därför finns i Frankrike sedan länge en stark motvilja mot en mer kategoribaserade politik som i Frankrike anses ha motsatt effekt, så kallad mångkulturalism. Sincerely, I can say that a vast majority, 80%, I don't know how many, of French people hate that, reject that. And it appears to them to be absolutely contrary to the French political culture, if you like. So now, the negative aspect, which is a very strong one. Now, if you come from the country or if you belong to a different culture, you are inferior. There is. Debatten inför presidentvalet här har blivit något av en tävling i franskhet. Det spelas på nationella känslor både till höger och till vänster.
Högermannen Sarkozy har gjort klart för väljarna att med honom på presidentposten blir det en hårdare invandringspolitik. Sarkozy har också föreslagit ett departement för invandring och nationell identitet. Något som har fått hård kritik och som vissa har jämfört med den Hitlervänliga Vichy-regimens speciella departement för judar. This is the illustration of the way in France we have nothing to say concerning the real agendas, social solidarity, unemployment, the welfare state, etc. So when you cannot speak about anything else, you will speak about national identity. Because when you say that you don't want more immigration, when you say that Islam is a problem, you have more voters voting for you rather than you say discrimination is an issue. You are afraid of everything and you are afraid of the other, so you have to define what is your group and your people. And to define that, to protect you, you decide to have this. Okay, you are French, you are not. Faktum är att problemförorternas väljare kan avgöra det franska presidentvalet. Därför reser kandidaterna nu runt och valkampanjar där. Saint-Denis är en sån förort. Att ha sin adress till exempel här i Saint-Denis eller att heta Aisha kan hindra en från att kallas till en jobbintervju. Och så här kan det se ut i jobbannonser. BBR är förkortning för Bleu Blanc Rouge, alltså den franska flaggans färger, och betyder att man söker endast vita. If you are young and you are from other countries, it's very difficult without if you are French. Even if you are born here? If you are born here, yes, because many leaders don't want to employ Maghrebians or black. I think the France is the museum. It's never changed. Kanske får Josef medhåll från alla de som idag faktiskt emigrerar från Frankrike för att kunna få arbete och ett bättre liv i andra länder. 2,2 miljoner personer, de flesta unga och ambitiösa, har sedan 1995 övergett landet. If you can see the statistic, more people study in France and go out to France. Will going to work to London, to Canada or another country we can pay.